Yes, muffins kan pojkar slippa det en lien. En slippa snett och så var det bara nio. Nio små finska pojkar jagade en råtta. Råttan bet ihjälen så var det bara åtta. Åtta små finska pojkar red på en gnu. En ramla av och så var det bara sju. Sju små finska pojkar smaka på en kex. Kexet var för gammalt så var det bara sex.